Ja, om vi skulle ta binda en fluga idag. Det är här inne. Oj, nej, inte såna. Det vi ska binda en regnbågsfluga. Här är det lite grejer man behöver. Men först ska vi släppa ut katten. Jaha, ska du gå ut nu? Så ja. Ja, jag gör ju inte så många regnbågsflugor utan mest för gäddor. Men nu ska vi göra en gammal favorit. Black and Peacock Spider. Det är inte så mycket grejer man behöver. Peacock, det är ju påfågelhörl då, va? Så. Och black, då är det hönshacklet som man menar. Här har jag en gammal hönsnacke. Allt för de här grejerna är ganska så gamla. Ja, jag höll på att glömma det viktigaste. Och det är ju naturligtvis kroken. Och då har jag här Kamazan metkrok som jag brukar använda till ganska mycket. Och storlek 6 passar både till 7 kilos gäddor och regnbågar. Både stora och små regnbågar tror jag. Det här är mer avsedda för 5 kilos regnbågar i Trollemölla. Nu ska vi se hur vi gör. Ja, då kör vi. Fästa bentråden här lite grann bara. Så. Så tar jag väl en 3 eller 4 strån så här tror jag. Vad det kan bli. En liten finess som jag brukar använda mig av. Gå bakåt med bindtråden till krokböjen. Och sen så linda här då de här ganska hårt. Varpå jag fäster dem. Och sen så klipper jag av naturligtvis överskottet. Och den lilla finessen är att sen går man tillbaka med bindtråden genom påfågelhörlet. Därför att flugan ska bli hållbar och hålla många stora regnbågar. Sen har jag faktiskt valt ut ett litet hönshackelt i förväg för att det ska gå snabbare. Och det förbereder jag lite grann genom att repa av de här bitarna. Och klipper till den lite grann där. Så. Vill man kan man göra ytterligare en liten finess här. Som jag brukar använda på den tiden man gjorde små flugor. De fäster med materialet med endast 3 varv med bindtråden. Sen har jag en gammal hackeltång jag inte använt på jag vet inte hur många år. Det ska man ha.
Så Linda, se där, det var en gammal fjäder han gick av. Vi försöker igen. Gick av en gång till. Nu verkar det funka bättre. Det gjorde alltså inte. Men vi ger inte upp för det. Nu då. Och sen går jag tillbaka med bindtråden genom hönshacklet också för att förstärka det. Det verkar det behövas. Nu zoomar vi in. Så nu har vi ett maskligt moment här, för att kammarsvankroken är så himla vassa så att man får vara försiktig så att det sticker sig när man för tillbaka hacklet här. Det verkar gå bra där. Ja, det kan man ju rätta till sen. Men så ungefär. Ja. Så då, den kan jag säkert få en 5 kilos regnbåge trullmulla på. Om jag får chansen någon gång, och det hoppas jag. Så ser den ut, ja. Black and Peacock Spider. Då är det slut.